Jo, så här är det va. Det är januari just nu och det är världens tråkigaste månad. Det är mörkt och mulet dygnet runt. Dag som natt så är det mörkt ute och det är ett väldigt rått väder. Alla är trötta på ett eller annat sätt. Och jag önskar att det vore lite snö ute för att vitt är ju så vackert på vintern. Men jag ska minsann ta och pigga upp er allihopa. Ni kommer inte att ana hur uppiggade ni kommer att bli när jag är klar med den här videon. Det är nämligen som så här att jag ska berätta en jätterolig vits för er. Och ni kommer inte att tro era öron när ni hör den här vitsen. Så rolig är den. Jag ska dock varna lite. PK-folket kanske inte tycker om att man gör narr utav magra människor. Vad vet jag? Och jag ska också varna om en annan sak. Det kan faktiskt ta en halvtimme innan man förstår den här vitsen. Men här kommer den i alla fall. Så lyssna nu riktigt, riktigt noga. Det var två skelett som gick in på en bar och de beställde en drink och en mopp. Ja, det var vitsen det. Visst var den rolig? Jag hoppas att ni blev riktigt, riktigt glada nu allihopa i januarimörkret. Tack för mig. Hej då.